God morgon, god morgon. Hej. Hejsan. Anders heter jag. Vi snackar lite om halka och jag. Ja, okej. Jag tror det var 2010. Mm. Då jobbade jag på en bilverkstad i Göteborg. Ja. Och då fick vi in en svart smäll Kia Picanto. En Kia Picanto? En svart, ja. Ja. Det var någon som sa att Ingmar äger den. Ja, det har vi haft den. Jajamän. Är det NAC? NAC? Jajamensan. Okej, kanonbil det var jätte, ja, det var jättemycket snö då. Vet du vad det mest anmärkningsvärda var? Nej. Det var att det var sommardäck på den bilen. Alltså var det det? Jajamän. Vänta nu Ingmar, har du smält med den bilen? Smält med den? Nej. Smält med den? Det sa du väl? Alltså, har du ägt den? Ja, det var en krockskada på den för mig. En krockskada? Vänta nu. Ja. Om det var någon lykta eller lite plåt bak där kanske. Jajamän, jag får med det var någonstans. Ja, det kan stämma, ja. Du blivit påkörd, Ingmar, eller? Jo, nu vet jag. Nej, men det var ju, det kom ju en snöomgång där, ja, precis. Och det var sommardäck när jag lämnade in det. Det minns jag faktiskt. Mm. Ja, det var det. Ja, så det var ju lite dåligt. Lite dåligt. Det var en meter snö utanför. Ja, just det. Men Ingmar också, det är ju bara typ 4 år sedan och det låter som att du har väldigt svårt att minnas. Nej, men det minns jag ju nu. Det här är ju någonting jag har förträngt för att det är ju vi körde. Ja. Det var ju jättehalt. Men vi ska ändå tacka dig för att du inte ringde rätt ut i direktsändning och berättade detta, utan att du ringde till oss här nu bakom kulisserna. Det är så här att jag kommer ju ringa fler gånger. Ja, har du med på mig menar du? Nej, jag tycker det räcker med det. Har vi någon nummerpresentatör på den här maskinen så vi kan spärra vissa nummer? Det går nog att lösa. Du, försök spärra detta nummer. Titta på det igen får du se. Och nu underbar morgon och så var rädda om er. Ja, det är samma på dig. Ha det gott. Hej, hej. Grejen var att det var ingen snö när vi lämnade in den. Nej. Nej. Och sen plötsligt kom det ju en meter snö då. Och sen ska vi hämta ut den en vecka senare. Och då var det sommardäck fortfarande. Ja, precis va. Så det, men det tog han inte upp. Nej. Gjorde han inte. Och varför skulle han? Ja.